Gösta Karlberg, chef för tidningen Aktiespararen och dessutom analytiker sedan tidigare. De här väldiga svängningarna på börsen som vi har sett den senaste tiden har ju också tagit sig an problemen med den så kallade robothandeln, alltså den här väldigt snabba handeln. Är det så att datorerna idag gör det svårt för oss som aktiesparare att hänga med? Så här, jag skulle inte säga att vi får kanske svårare att hänga med om vi handlar på det sätt som de allra flesta gör, det vill säga att man sparar någorlunda, om man får säga så, normalt. Skillnaden blir ju först när du kanske sysslar med så att säga, dagshandel, ren trading egentligen, och köper och säljer på väldigt kort sikt. Då har du ju inte en chans längre, för att vad som har hänt egentligen, det är ju att du kan ju i praktiken inte lita på djupet, mm, eftersom de här datorerna slänger ut mattor av ordrar och därmed gör det i praktiken som att spela på rött eller svart på en roulette, kan man säga. Nu handlar vi inte om dagar eller timmar eller sekunder, nu är det millisekunder alltså. Ja, det är mycket, precis, det är första hand mikrosekunder, 20-30 mikrosekunder, ibland är på nanosekundnivå, och det innebär att det är alltså hundratals meter som kan avgöra skillnaden från en aktör till en annan. Alltså position, det går inte att sitta längre i London och handla mot New York till exempel, eftersom det är 34 mikrosekunder bort, vilket betyder att då är du körd, eftersom de flesta affärer görs mellan 10 och 20. Men det här förändrar ju helt förutsättningarna på något sätt, när man ska ge alla samma spelmöjlighet. Precis. Det, och det är ju det som är så att säga, diskussionspunkten då någonstans, huruvida en maskin ska ha samma förutsättningar som en människa eller inte. Vi kan ju konstatera att du och jag hade brutit oss in på en bank och stulit pengar, så hade vi inte kommit undan med att säga det var inte vi, det var datorerna som gjorde det. Så är det. Mm. Men om du agerar med en dator och kör algoritmhandel, så är det ju så att du kan göra affärer som du som privatperson faktiskt hade blivit anmäld för. Så är det ju. Men det känns ibland nu när de här snabba variationerna gör, de snabba köpen och försäljningarna, att vi som små aktiesparare, vi blir bara någon slags kreatur. Det är vi som gör de här. Ja, alltså jag inte, man ska nog inte hårdra det för mycket heller. Alltså, vad man kan säga är att i viss mån så är det ju så här att den gamla dagshandeltradingen, den är ju på väg bort. Du ser hur Erik Penser, du ser hur Carnegie och de här, de avvecklar sin handel. Och den ersätts ju av den här hypersnabba handeln som, ja, den största aktören på Stockholmsbörsen ligger på 100 avslut per minut. Systemen är många designade för att ligga uppåt 100 000 per sekund. Alltså det är helt otroliga så att säga, volymer som de här systemen klarar att hantera. Och det är ju i viss mån en så att säga, automatisering utav handeln som faktiskt har att göra med teknikutvecklingen. Och den i sak tycker inte jag är något problem egentligen, eftersom den faktiskt kan hjälpa till att effektivisera marknaderna. Problemet blir ju om det är så att man tillåter maskinerna att utföra handlingar som gör att enskilda personer hamnar i kläm. Till exempel om datorerna triggar varandra på ett sätt så att vi får galna kursrörelser. Eller om det är så att de får fördelar rent utav gentemot vanliga fysiska personer. Det ska vi låta vara osagt tycker jag än så länge, för jag tycker vi vet lite för lite just i det avseendet. Men samtidigt är vi väl här, jag menar, utveckling går väldigt snabbt. Ja, det gör det. Alltså är vi här nu, så vad är vi om 5 år? Alltså fortare än 100 000 affärer per sekund, jag vet inte. Jag tror nog vi är nog, alltså det har hänt så pass mycket så att utvecklingen kan nog inte gå så mycket snabbare i den riktningen kanske. Hur tycker du, hur det här påverkar de små aktiespararna tycker du? Jag tycker man ska, principiellt är det väldigt viktigt tycker jag att man som småsparare har samma förutsättningar som de professionella aktörerna. Har vi det? Jag skulle säga när det gäller den vanliga aktiehandeln så skulle man säga att det gör inte så stor skillnad. Men om du ska syssla med kortintensiv handel själv, då har du inte det. Mm. Och det är en viktig distinktion någonstans. För tvärtom måste man komma ihåg att datorerna är ju, även om de övervakas av människor, fortfarande datorer med algoritmer. Och kan faktiskt göra att vi får svängningar, tror jag, på dagsbasis som kanske inte är fullt motiverade. Det kan man ju faktiskt också se som en möjlighet att utnyttja om vi är trygga i vår egen så att säga, analys och vet vad vi vill någonstans. Det tycker jag är en viktig sak att ha med sig. Är regelverket tillräckligt idag tycker du?
Jag vet inte om jag är man att bedöma det, men däremot så kan man ju konstatera, som jag förstår det, att som privatperson så hade du blivit anmäld för marknadsmissbruk om du hade utfört samma typ av affärer som så att säga, dataalgoritmer gör. Och då tycker jag det principiellt är helt felaktigt, eftersom du måste ha samma förutsättningar oavsett vem du är. I den här dokumentären som visades nyligen i TV, såg du den? Nej, såg den tyvärr inte. Slutsatsen där utav en utav dem var, han konstaterade att under de senaste 10 åren i USA så har aktiemarknaden under 2 tillfällen sjunkit med 50%. Mm. Och han menade att den risken jämfört med så att säga, möjligheten att kanske ha en förräntning på i bästa fall 4-5% per år, den godtog inte han längre. Nej, och det är ju ett väldigt intressant resonemang huruvida då kanske att aktier ska ha en högre riskpremie för att det finns den här typen av så att säga, inboende problematik då i att vi helt plötsligt skulle riskera den här typen av enskilda fall. Jag tycker inte att vi har underlag för att säga att det är så, men principiellt har man ju rätt i att om det är så att börsen var 50 år ska tappa 50%, ja, då kanske vi måste sätta högre riskpremier på aktiemarknaden. Och faktum är att tittar man på värderingarna så är det ju precis vad som har hänt också. Riskpremien för aktiemarknaden har ju gått upp väldigt kraftigt. Till sist, är du orolig eller känner du dig trygg? Jag har en ganska positiv grundtro, vilket gör att jag alltid nästan tycker att jag ser så att säga, möjligheter snarare än problem. Och faktum är att känner man sig trygg i sin fundamentala analys, då skapar vi där faktiskt väldigt mycket bra möjligheter också. Gäller fortfarande att hitta kursvinnare som ett bra analysinstrument? Hitta kursvinnare är ett alldeles utmärkt instrument för att kunna göra den här snabba sorteringen som är helt omöjlig att göra annars när kurserna svänger så himla mycket. Så att, absolut, så att säga, screeningprocessen, att snabbt kunna sortera, få fram bra bolag, den har inte blivit mindre viktig, tvärtom. Tack Gösta Karlberg. Tack.